En sån är. Det har väl nästan alla. Skulle jag kunna tro. Men de här jävla hyvlarna brukar ju vara skit att hyvla med. Det blir ju bara bös. Det, vet du fan hur de har. Ja, det här är ju inte bra. Det är ju skrattretande. Vad gör man då? Köper en ny hyvel? Nej, det gör man inte. Man trimmar en osthyvel. Och då säger folk, det går la fan inte. Kan ni det fan på att det gör? Man stoppar in någonting och så bryter den och vänder ut och helvete. Bara till att ta i. Det man gör då, det är att man viker upp den här kanten lite. Och hur blir det? Lite skillnad, va? Så trimmar man en osthyvel. Desto mer man bänder, desto tjockare skivor, desto göttare blir det. Problemet är att ostjäveln tar ju slut så jävla fort. Men det här, ja, det går inte. Så trimmar man en osthyvel, gott folk.